49 en patient tar varje morgon medicin i form av en tablett på 20 milligram. För varje dygn söndrar kroppen 50% av den ursprungliga mängden. Hur stor mängd av medicinen har patienten i blodet efter en tablett? Så här är det. Därför att vi har gjort det här många gånger så säger jag K. Är det? Vad blir det? 50%, så 0,5. Och A är 20 milligram. Och N är fortfarande N enligt här. Så har vi S sub N är lika med A som är 20 milligram. Multiplicerar med 0,5 upphöjt till N så drar med 1. Dividerat med 0,5. Så drar med 1. Så har vi 20 milligram. Multiplicerar med 0,5 upphöjt till N så drar med 1. Dividerat med negativ 0,5. Den här är negativ 0,5. Så har jag 20 dividerat med 0,5 så har jag negativ 40 milligram. Multiplicerar med 0,5 och upphöjt till N så drar jag med 1. Det är okej redan här. Det är okej, säger jag. Det är svaret där redan. Men oftast vill man inte ha negativ där för det är lite konstigt. Så om jag kan multiplicera in negativ så får jag positiv och den här blir negativ. Så får jag negativ 0,5 och upphöjt till N. Och sen negativ, negativ blir det positiv 1. Gör jag om den så skulle det se ut så här. 1 subtraherar med 0,5 och upphöjt till N. Men det är okej redan här som sagt. Här. Men i er bok, därför jag vill bara visa varför har du en svar på det sättet. Att det ska vara 40 milligram multiplicerar med N så drar med 0,5 upphöjt till N.